Det där var Niantics egna trailer på Halloween-eventet. Nu kör vi! Hej allihopa och välkomna till ett nytt avsnitt i Johans Pokémon Go. Och nu mina damer och herrar, jag har suttit här, kollat runt på nätet och letat upp all information om det nya Halloween-eventet som börjar faktiskt imorgon, fredag. Och det är alltså torsdag den 19 är det idag. Och Halloween-eventet börjar imorgon den 20 oktober, alltså en fredag. Och tanken är att jag kommer släppa det här klippet på morgonen på fredag. Så, nu kommer vi snabbt och kvickt, kommer jag läsa på datorn det jag skrivit till er, så ni ska få all information om hela det här eventet. Så här är det. Fredag den 20 oktober till torsdag den 2 november, alltså 2 veckor, kommer det här Halloween-eventet hålla på. Och under de här 2 veckorna då, som Halloween-eventet kommer hålla på, så kommer vi få chans att kunna fånga 5 nya Pokémon i generation 3. Så det är hur kul som helst. Och vad passar då inte bättre att det är 5 spök-Pokémon? Det kommer vara Ghost-typ och Dark-typ. Jag tror det är alla är Ghost-typ och så är det en som är Ghost och Dark. Och nu ska jag uttala de här namnen. Det är Sableye, det är Chappet, det är Benette, det är Duskull och Duskull och Dusclops. Jag tänker inte säga det igen. Och det är som sagt Ghost och Dark typer. Så de 5 kommer vi kunna fånga. Sen har vi Pikachu kommer få en ny hatt, en typ så här häxhatt. Och sen din avatar kommer kunna få en så här Mimikus. Det är den här Mimikus, jag vet inte exakt vad den heter. Nu säger jag uttalar helt fel här. Men det är i alla fall en Pokémon från generation 7 som ser ut som Pikachu, fast den är typ så här lite spökaktig. Och den kommer man kunna ha som hatt. Och sen kommer vi få dubbel candy, så det är ingen dubbel XP, det tycker jag är lite synd, för jag vill gärna ha dubbel XP, men dubbel candy är alltid välkommet. Så du kommer alltså kunna få dubbel candy när du fångar, när du kläcker och när du transferar. Sen kommer din buddy att kunna gå dubbelt så fort, alltså 1 km blir alltså då 0,5 km, 3 km blir då 1,5 km och 5 km blir då 2,5 km. Sen plus är att det kommer komma en ny låda i shoppen, en ny så här giftbox. Där de har skrivit att det bland annat då kommer att finnas raid pass och så kommer super incubators tillbaka. Ni vet om super incubators där man, så man kläcker ägg snabbare. Så det är jätteroligt. Jag har köpt inte på mig så många, jag har redan använt upp alla. Så jag kommer nog försöka köpa på mig några mer tror jag. I alla fall kanske 9 stycken så kan kläcka 9-10 km ägg lite snabbare. Så det är bra, det kommer komma i shoppen och kanske då incense lure, det får vi se. Men raid pass och super incubators är garanterat, för det har de skrivit ut på Niantics hemsida. Niantic även uppmanar att man ska använda deras AR mode, så här man kan se Pokémonen i verkliga livet, eller hur man säger. Med kameran så ska man ta fina bilder och sådär. Och jag vet även att de har haft någon tävling, jag vet om den är avslutad eller inte. Men det är i alla fall det om eventet. Det gick väldigt snabbt igenom där, men det är liksom det ni behöver veta om eventet och det är allt som finns att veta om eventet. Sen står det så här, i december kommer resten av Gen 3 att komma. Så de första 5 Pokémonen nu kommer vara ute i 2 veckor, så kommer vi väl kanske fortsätta ha dem. Men sen när december börjar så kommer resten av Gen 3 släppas. Och jag vet att medaljen går upp till 90. Vi har fått en ny medalj nu i Gen 3 och så även den här legendariska medaljen kommit, ni som inte vet det. Jag lägger upp en bild på dem här. Och då innebär alltså, om vi släppt 5, då kommer alltså släppas 85 till Pokémon successivt under december. Så alla 85 kommer inte komma samtidigt, i alla fall står det så. Allt efter som i december. Så successivt kommer alla de 85 att släppas. Och då innebär det att det finns 45 Pokémon kvar, för det är ju 135 i Gen 3. Så då kommer det finnas 45 Pokémon kvar. Och jag vet att 10 av dem är legendariska, så de kommer de ju hålla på ännu längre.
Så då är det de här då, alltså det är 35 Pokémon till som kommer att komma efter de här 90. Och sen de sista 10 då, som är legendariska, kommer väl antagligen komma på raid, alltså när man raidar och typ EX raid och sådär antagligen. Så som sagt, då sammanlagt är ju hela generation 135 Pokémon. Okej, då är vi faktiskt klara med det här avsnittet. Nu ska jag ta och redigera det här och typ gå och lägga mig faktiskt helt enkelt. Och ladda för att fånga Pokémon efter jag slutat jobbet. För imorgon är det som sagt fredag. Och idag är det torsdag. Så, då mina damer och herrar. Det här avsnittet kommer komma ut före, men efter det här så kommer jag släppa ut första delen i Safari Zone. När jag åker till Mall of Scandinavia för att kolla hur det är i Safari Zone. För jag fick ju nämligen ingen biljett. Men min bror vann en biljett och det kommer bli riktigt, riktigt spännande. Så håll ögonen öppna, se till att ni har den här prenumereringsklockan så ni vet när jag släpper nya avsnitt. Och ni vet, ni är så himla bra. Så ja, godnatten på Europa, nu avslutar vi det här. Ha det så himla bra och ha en underbar Halloween. Ooh.